du får inte hålla för nära för då syns det ju inte. Du ser. Där, kolla här nu. Håll fingrarna här. Då. Där var det någonting som sparkade mig. Den är med barn. Kolla, den rycker i varenda jävla muskel. Har du dödat den? Nej, absolut inte. Det ligger bara en sida här och en sida där. Men nej, den lever. Fy fan vad vidrigt. Undrar hur länge musklerna håller på så här när man har dödat en gädda. Snacka om livskraftigt djur. Nej, nu kör vi. Den har slutat handikapp på sig. Men vänta nu. Nej, men filma. Eller vad säger jag? Känn. Nu börjar jag komma in i skinnet. Oj, min skinn också. Ja, men vad fan. Du ska inte stå och tafsa på gäddor. Hur som helst. Nu börjar vi. Hoppas den ger dig en flykick. Med vänstra fena. Nej, fy fan vad läskigt alltså. Undrar vad som händer. Jag vågar inte skära på den där. Den låg och ryckte hur länge som helst. Ja, den ja. Fy fan, tänk om den här filén hoppar iväg. Ut i badkaret. Ja, helvete. In. Du, sluta här. Nej. Filma. Nu ska vi ge oss på den andra. Nu ska vi se. Du har inte skinnat av den där? Nej, självklart inte. Jag säger att vi inte ska göra det. Vi förstör ju fiskhelvetet. Jag vågar inte ta i den där. Den ligger och där! rycker. Kolla Den ryckte. nu! Den ryker! Nej, ryker gör den inte, men den rycker. Kolla. Ser du? Jag petar inte ens på den. Vad säger du? Nu hugger jag dig. Mört! Bort, ja. Nej, men alltså det här är läskigt. Förmodligen så... Nej, för sig, den ryckte också. Jag tänkte, den här har ju kvar ryggraden. Det har ju inte den. Men vad fan! Helvete! Döda skiten istället! Men jag vågar Men inte. det som är grejen, huvudet är ju borta fan. Den ligger i soporna. Huvudet är borta, ryggraden är kvar på den här. Den rycker ändå. Den här rycker, det kan vi förstå. Dödsryckning. Nej, alltså det här är vidrigt. Jag vågar inte, jag blir ju livrädd. Poäng. Fan, jag kommer ju skära fingrarna av mig. Ja, nu filmar du. Ja, Bra bild. det är jättebra vet du. Nu kör vi. Nej, jag kommer dö. Fan. Usch, men jag behöver inte skära här. Varför? Nej. Herregud. Tänk om den hoppar Det är bara ur. andra sidan. Den hoppar ur handen på mig nu. Och biter dig utan skallen. Gud, det här är läskigt. Läckligt. Fan. Ja, men hur ska jag göra nu då? Därifrån. Ja, men vad fan. Det där kallar vi en delfin. Det är som att skära i en jävla oxe för fan. Ja, vi kommer visa det här på SVT lördag klockan 17:30. Ja, eller hur? Titta på mig. Vi får byta vinkel. Fan, jag fick inte Ta sax och knäpp benen. Men jag har ju ingen sax till det här. Då får vi köpa en jävla fisksax då. Mm. Jag fick mycket bättre grepp från andra hållet. Men det var inte mycket att hålla Så, i. aha, tryck in och sen knäcker du ner. Ja, men det är ju det jag gör. Men jag vill inte fortsätta såga igenom köttet heller. Så. Så de här jävlarna får på pulsen här. Soja. Chinese food. Helvete, vad fan. Så det är jävligt lugnt ser du. Du vet, om du sticker ett ben i Så. ben i fingrarna, det är jävligt ont att göra med. Det kan jag tänka mig. Det har jag nog lyckats med några gånger. Den här gäddan har ju Men redan hallå? försökt. Så just det. Den här gäddan har ju redan försökt att döda mig som sagt. Du! Den försökte attackera. Fan vad Kolla, vidrig den är! Du lyfter på stjärten! Gjorde den? Ja! Jävla fiskjävel! Nu! Hur fan kan den ligga och rycka nu? Helt jävla seriöst. Gud, jag skiter ner mig.
Jag är faktiskt ärligt talat rädd alltså. Jag är inte rädd för mitt liv, men rädd för att bli skrämd liksom. Det var roligt. Jag känner i ryggraden att den kämpar emot. Kolla nu, fäller den ihop fenan. Jag skär här och den drar ihop sin jävla fena. Nu förstår jag köpt också. Fan vad dum jag är. Åh, äckliga jävel. Kolla, ser du? Nu börjar den rycka musklerna. Ser du? Jag är helt still. Kolla med kniven. Ser du att noga. den rycker? Jag är helt still med kniven. Där. Nu har du vridit på kameran åt fel håll. Så. Gud, vad vi knäpper sådana människor. Kolla, jag känner i ryggraden alltså. Jag kommer flyga igen, jag lovar dig. Jag kommer skära av mig fingrarna. Så får du gäddsoppa med fingersås. Nej. Jo, Är Jag är det inte gott klar. eller? gäddsoppa med fingersås. Ja. Ja, garanterat. Fan, är det Fortfarande ben där eller? Ja, det är ju lite... Så. Äckliga fiskjävlar. Jag lovar dig, det här skelettet kommer ligga och hoppa i soporna ner. Någon stackars jävel går ner i natt och ska slänga sopor, så hoppar ett jävla gäddskelett upp. Ja, nej men seriöst, jag tror faktiskt det kommer studsa ur sopcontainern. Åh! Du, fan skräm inte mig! Men Fan. den ligger och vibrerar! Du, jag trodde din finger flög av hela jag jävla låter- helvete. När om jag skär mig, då kommer jag säga jävlar. Jag vrålar inte på det sättet när jag gör mig illa. Bä! Ja, bä. Jävlar. Kutta den av istället. Kuttoblett! Nej, darrarna skit. Åh, fy fan. Åh. Nej, men titta på fenan. Lilla äckliga. Darrande. Det är en darrål, det är ingen jävla, det är en darrål. Nej, det är vibration. Vibrations. Fy fan vad ful den här blev. Det är bara för att jag blev Det är bara tack vare borsökna. Jävla typisk Ja. borsökna. bortsökna fisk. Ja, det är inte bra fiskar. Av mig, så. Gud vad den här andra filmen blev mycket, mycket bättre. Den här blev ju skit bara för att jag blev så jävla rädd hela tiden. Så, släng åt helvete skit. Det här aset, vet du. Den rycker. Den kommer börja sprattla. Kolla vad mycket kött det var kvar här. Fan, kolla vad mycket jag missade. Ja, men det gör inget. Jo, det gör det. Jag är värdelös. Men benet satt ju där, fenan satt ju där. Ja, det spelar väl ingen roll. Det är hur mycket kött som helst här. Men ta en tugga då. Ja, men vad fan. jag får väl skära Nej! bort det. Nej! Kolla, den ligger och rycker. Ser du det? Helt jävla seriöst. Vad är det här för varelser? Det är en alien. Det här är ingen gädda. Egentligen! Men det är bara för att jag skär med kniven. Skrik inte. Den bara reste sig och tänkte dra. Nu skiter jag i den här rycker. Det är jag som är boss, jag är människa. Du ska bara ligga och lida. I natt kommer vi drömma mardrömmar om gäddor, bara så du vet. Får jag drömma om Fan. mörtar Jag vet istället? du vad, klockan är faktiskt efter 12. Det kan vara ett spökgädda det här. Kolla vad mycket kött vi losar. Det gör vi Kolla väl inte? hela Kolla, den här. du fick ju den. Ja men fan, ska vi stek den i mikron och ta en slurk då. Ska vi göra gäddsushi? Nej, tack. Så. Kasta åt helvete innan du börjar fan Ja men jag lovar, den kommer ligga och darra här också. simma. Vi får ha en vetenskaplig förklaring på det här. Simma lugnt vet du. Du, ska jag... Nu kan du stänga av.